Hej på er och varmt välkomna till tredje avsnittet av min lilla miniserie. Idag har det blivit dags att ta tag i min klädkammare och jag har haft sån huvudvärk över det här för den ser absolut inte bra ut. Här har vi då min klädkammare. Ni ser ju väldigt mycket grejer här på golvet, det är skor. De står ju för sig på en skohylla här, men det är liksom, det är grejer överallt och det enda som ser okej ut är väl kläderna här. De hänger ju i ganska okej färgordning, men jag tänker att jag ska röja ut allting härifrån. Här har jag en massa väskor också som måste ut och så en julgran där och det ser inte alls kul ut. Och här, ja men här är en kontorslåda, här är jag ett vinställ som skulle monteras upp, men jag har inte fått tag på trälimmen. Jag har dessutom ett badkar med en hylla i här, trevligt. Och sen har jag en korgbyrå som luktar av. Alltså jag har trosor och BH och träningskläder här i. Och det luktar av, så jag måste nog göra mig av med den där helt och hållet. Eller bara ha typ teknik eller någonting i den. Och här inne, nej men att jag ens visar er. Herregud. Så första steget är i vanlig ordning att bara rensa ut exakt allting härifrån. Den här låten på Spotify förresten, den absolut bästa jag har hört på länge, jag älskar den. I look into your eyes, I see we're out of time. I guess no one's to blame, nobody crossed the line. I guess we couldn't see, somehow we couldn't feel. Maybe we rose too fast, maybe we got too high. Kammaren är helt och hållet tömd på alla ytor nu. Jag har lite galja kvar här, men de kan lika gärna hänga kvar. Och nu tänker jag att jag ska dammsuga golvet här, för det är ganska dammigt. Det har ju stått en möbel här i hörnet och så måste jag torka alla ytor också. Och torka ovanpå här och ovanpå där. Jag såg nu när jag bara kastade ut skorna och sånt där att det är så mycket grejer som jag inte använder. Alltså klackade skor generellt. Jag använder inte det. Jag har ju mina sneakers och ja, men, det känns som att det räcker. Så. Förstår ni vad jag menar? Alltså, man har ju vissa perioder. Jag hade en period där jag hade over knee-klackar och med vanliga så här små ja, kylklackar och sånt där. Det är inte min grej längre. Jag gillar bekväma skor som man kan gå i. Ja, hur som helst, det finns ju bekväma klackskor, absolut. Men det jag försöker säga är väl att efter min höftoperation, ni som inte vet, jag har opererat höften för att jag ramlade när jag var 10 år och spräckte höften och sen läkte det på fel sätt för att läkarna röntgade fel höft och sa att ingenting var fel. Jo. Jag föredrar ju bekväma skor för att det är så himla mycket bättre när jag går någonstans. Alltså om jag går i klackar, jag får jätteont i höften trots att den är opererad och allting ska vara bra och sånt där. För att jag är inte tillräckligt stark i höften och det blir typ en felaktig belastning. Ja, vi behöver inte ta hela den här grejen nu. Man står och svamlar för helt slut här. Men jag ska gå och dammsuga nu i alla fall, eller hämta dammsugan ska jag göra och sen ska jag dammsuga. Jag ska inte gå iväg och dammsuga, jag ska vara här inne och dammsuga. Märks att jag försöker skjuta upp min dammsugning. Det är så mycket grejer där ute. Jag vet inte om jag ens kommer komma fram till dammsugan. Oj, det ligger skor överallt. Yes, jag kom fram till städskåpet. Så nu dammsuger vi. Ska ju bara ta mig tillbaka också. First time I ever saw you, I fell in love when you entered the room. And when the light hit your face, we were just kids, but I knew right away that I will be with you until I stop breathing. Okej, då är det alltså dammsugit här inne och jag har en liten idé nu. Det här är ju nämligen mitt förråd, alltså den här klädkammaren. Allt här, jag har ju inget annat förråd. Så jag tänker att jag ska ha julgranen här inne kanske, men då måste jag ju dra ner de här hyllorna. För jag tycker det ser så tråkigt ut när julgranen syns. Sådär någonting, vad tror ni? Här borde ju julgranen få plats. Och så slipper man se den här tråkiga plastsäcken ovanpå garderoben som jag hade. Alltså det är ju...
Det ser hemskt ut. Så nu har jag hämtat den här. Vi får se. Nej, den verkar inte få plats. Jag får kanske försöka ta ner den till då. Nej, den går inte att ta ner. Det är en sån där, ett hyllplan sitter fast helt och hållet. Det är ju fastlimmat. Så det går liksom inte att... Helsike. Men vet ni vad? Det är ju såna här ståltrådsgrenar på den här. Så jag har tryckt nu på granen så här. Får hoppas att den blir fin sen när jag ska ta ut den till julen. Tänk om jag förstört den. Nej, men det borde jag inte ha gjort. Alltså, de här granarna är till för att böjas och sånt där. Det är ganska vasst här. Jag tänker att jag ska bara tejpa lite ovanpå här. Så att den inte kan skava upp. Vad underbart! Det är några millimeters avstånd så att det inte är så att den trycker mot hyllplanet eller någonting. Perfekt! Och så kan jag ju, ja här, längst ner, så kan jag dra in lite grejer. Ifall det är så att jag inte skulle få plats någon annanstans. Men ja, nu fortsätter vi med förvaring. Och nästa förvaringspryl är två stycken lådor. En låda med massa pärmar och grejer och en låda med lite kameratillbehör. Och de tänker att sätta där uppe, två stycken bredvid varandra. Så där, då har vi en. Och två. Och de är lite dammiga så jag ska rulla av dem. Och jag använder roller som heter Flint. Den här är superduper bra. Och där på den där rutan ska jag nog ha mina väskor, tror jag. Och just det, jag ska ju också ha mina, alltså de här jättelånga stängerna som hör till min steghylla. Där uppe, alltså längst in på den här hyllan som inte syns. Så där någonting, nu kan de ju ligga här på hyllan och så syns de inte nerifrån. Alltså bara redan här ser man ju ingenting. Vilket är jättehärligt, så jag kommer absolut inte att lägga märke till att den är där uppe. Men ja, nu ska vi gå på väskorna som sagt, som ska upp där. Det här är ju verkligen inte perfekt, men jag vill bara ha någonstans att förvara mina väskor om jag ska vara helt ärlig. Och jag får helt enkelt fixa det senare så att det ser fint ut, för jag vet inte riktigt hur jag ska göra. Men jag har en stor resväska här, en liten bag med massa små väskor, ett datorfodral, två stycken sommarväskor och sen en weekendbag. Och så ligger också en weekendbag i den här weekendbagen. Och här uppe bredvid väskorna tänker jag att jag ska ha kuddar och picknickfilt och sånt där. Och längst in, jag har ju såna här rör med tavelprints i. Så jag tänker att jag lägger dem här. Ska vi se om jag får upp dem här nu då. Nej, så här gör jag. Jag lägger rören i mitten. För att om de här kuddarna är här i mitten, då känns det som att de tar så mycket fokus. Jag flyttar dem hit. Så där. Då tar de mindre fokus. Sen har jag en picknickfilt här också som jag tänker jag kan lägga här. Här har jag ju min resekudde. Visst är den gullig? En liten unicorn. Den tänker jag att den kan ju faktiskt ta här uppe. Ifall det inte är så att det kommer någonting viktigare som jag måste ha plats för. Då är det dags att gå in med alla skor. Och jag har ju det här skostället som är ganska stort. Så jag kommer nog få plats med alla skor. Jag kanske får stapla några skor på varandra. Men det gör inte så mycket för mig. Så jag tänker att jag ska ställa här. Där någonting. Eller ska jag ha det där i hörnet kanske? Den är för lång för att ha den så. Men jag kanske kan ha den. Jag menar så här. Ja, men det där blir nog bättre. Och så kan jag ha gummistövlarna längst in så där. Det är superbra. Och sen är det bara att fylla på med alla skor så här. Det här blev bra. Jag älskar i alla fall hur det blev. Jag har ju gummistövlar, lite vinterskor och sen sneakers, lite badtofflor och gympaskor. Det blir superbra. Det är ju ett par för mycket här. Men det gör ju inte så mycket. Så man kommer inte lägga märke till att det står upp skor där på golvet. Nej, nej, nej. Jag ska också passa på att lägga in de här hyllplanen till de där långa pinnarna jag visade tidigare. Sådär, det passar perfekt där. Och när det kommer till själva garderoben så kommer jag ha lite kläder. Men främst förråd. Eftersom att det här är det enda förrådet jag har. Jag har ju inget förråd i någon källare någonstans. Utan mitt förråd är ju här i lägenheten i min walk-in closet. Så det är ju en walk-in closet/förråd. Så det är därför jag har så mycket
förvaring här, helt enkelt. Men ja, nu ska vi gå vidare med mina DVD-filmer som jag tänker att jag ska ha på en hylla här. Och här har vi då hyllan som jag pratar om. Så jag tänker att den ska bara ställa här. Och här har jag mina två kassar som är fulla. Så fulla så att de här till och med har gått av med DVD-filmer. Jag känner att jag måste göra om. Så jag ska ta alla mina DVD-filmer nu och köra in på en hylla här i min garderob. Jag vet inte riktigt vilken hylla, men jag tar väl bara närmsta här. Den här hyllan heter. Eller ska jag ta en hylla längre upp kanske? Jag tar den hyllan. Vi kör på det. DVD-filmerna är på plats. Jag tycker det blev helt okej för att vara liksom förrådsyta. Och vad gäller den här lilla hyllisen så tänker jag att jag ska ställa den här på andra sidan. Och sen ska jag flytta på skostället och ställa det här istället. För på så sätt så kan jag kanske få plats med mitt badkar här. Så jag har en stor badbalja och den måste jag ju få plats med här inne. För att jag kan inte ha den i badrummet hela tiden. Nu hoppas jag bara att jag får plats med badkaret här. Och jag funderar på om jag kanske ska... Det såg ju så himla stort ut när stövlarna stod liksom. Så där. Så jag funderar på om jag kanske ska flytta ner dem. Ställa dem här bredvid. Och flytta upp de här Adidas-skorna. Gud vad trevligt, den får plats här badbaljan. Och nu tänker jag att jag ska hänga upp mina kläder här. Jag ska också lägga upp, eller lägga in rättare sagt, mina handdukar och sängkläder i garderoben. There's a new day that will come again tomorrow. Mina handdukar och sängkläder är upprullade här nu. Så vi ska gå vidare till nästa hylla. Och på den här hyllan tänker jag att Kristoffer ska få ha en korg med strumpor, underkläder och sen också massa shorts och sånt där som han har hos mig. Och sen kommer han också ha den här stången som man kan hänga t-shirts på och sånt där. There's a new day to take away your sorrow. Kommer till mina underkläder tänkte jag ha trosor i ena korgen och BH och strumpor i den andra korgen. Oj, första korgen blev proppfull med strumpor så jag får se ifall jag får ner både BH och trosor i nästa korg. Annars har jag ett problem. Här på sista hyllan tänker jag att jag ska ha lite träningskläder. Darling, you've got to keep holding on through the night. Här längst upp på byrån har jag också passat på att lägga shorts och kjolar. Och nästa steg är att hänga in alla kläder. There's a new day. Städningen av min klädkammare är äntligen klar. Jag har försökt hänga kläderna i ordning här. Också en liten bag här som jag kan bara ta när jag ska gå och handla. Sen har jag ju shorts och kjolar här. Underkläder, träningskläder. Här på andra sidan har jag alla mina skor. Badkaret där, jättefiffigt, tar inte alls mycket plats. Sen har jag ju förvaring här uppe med resväskor och väskor och ja, övrig förvaring. Och sist men inte minst, lilla garderoben här som blev jättebra förrådsyta till min julgran framför allt. Men så har jag också Kristoffers kläder, lite handdukar och lakan. Och sen en hel drös med DVD-filmer. Och det var allting för den här videon. Nu jäklar blir det en kalldusch, kanske en glass och en väldigt djuprengörande ansiktsmask på det här varma ansiktet. Så tack för att ni har kollat. Jag hoppas vi ses i nästa video. Ha det så jättebra. Mwah!